To the outside, Ovechkin, he scores! Tja, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag sitter vi i NHL, vi sitter i Bea Pro, vi ska in i derby, ett New York derby, det kommer bli fett nice. Vi behöver inte ta de där grejerna än, det känns lite onödigt att vi behöver bara inte. Vi ska spela match, vi kör som vanligt, kör jag snabbt. Tanken är, när vi väl kommer komma in i NHL har jag bestämt att vi kommer slumpa två matcher då. Och sen kommer vi att spela en match. Så att vi kommer alltid framåt. Så att det händer någonting i varje avsnitt. Så det inte blir vi liksom. För att det kommer ju bli väldigt mycket matcher nu framöver. Men det är ju det ni vill se. Det finns ju inte. Ni vill ju inte se mig sitta i menyer. Det kanske finns en dag där vi kanske försöker köpa någonting. Det kommer komma idéer och allt möjligt i väg under tidens gång. Men åh, är vi Sibbe? Vilka är med mig? Är det Kapp? Det är Kapp och Kako och Sibbe. Vilken line vi har nu. Vi har en bra line. Vi har en riktigt god line. Ska vi se här. Vi ut och försöker. Vi är lite jobbiga. Vi går ut här. För ingen täcker den här ytan, så då täcker vi den. Tänk lag. Hej, Kappo! Oh, vi håller på dang. Handleder, kom igen där. Kom ihåg handlederna. Man får inte glömma handleder. Oj! Nej! Jag trodde vi hade friläge någonting. Det har varit... Man! Varför? Vi höll på att få ett drömläge och så blir det ett skitmål. Alltså det blir ett ruttert mål. Ja men du. Ja, det var inte det bästa bitet vi har gjort. Vi måste steppa upp. Alltså vi hade vår sämsta match förra gången, minns jag. Nu måste han prata med oss, coach. Idag vi ska fixa mål. Ett mål kan ge medvind. Vi fixar det, säger vi. Och exakt det är det vi ska göra. Vi hoppar in. Vi ska fixa ett mål. Det är det vi ska göra för det. Vi ska fixa ett mål för laget. I boxplay. Kerstörking. Alltså han har ett riktigt jobbigt namn. Kerstörking. Jo. Alltså det är så svårt. Det är så svårt namn. Varför står inte Lundqvist svar? Det är mycket lättare namn. Vi får gå förbi. Oh, vi får fram den ändå. Vi får ett offensivt teckning i boxplay. Det är bra. Då har man gjort det bra ändå. Då har vi gjort det ändå bra. Vi får ett offensivt zon i boxplay. Kom igen. Kan vi lösa det? Backar ut. Nej. Känner att vi går ändå. Håller den här sidan. Vi går på puck. Vi har pucken. Vi kommer gå via kanten. Och vi blir helt mos. Savard. Grasklos. Komarov. Jag har ingen aning vad det är. Grasklos heter han igen. Jag har ingen aning vad han heter. Han heter Grasklos. Ja men du, kom igen. Släpp det. Och hur blir inte det offside? Vi måste... Alltså jag håller inpassknappen nu så jag får inte släppa den. Eller så släpper vi den. Nice. Vi håller på att ta returen på riktigt. Den där kunde bli bra. Det kunde bli ruggigt bra. Men det blev det inte nu. Vi har ett skott i alla fall. Det känns inte bättre. Vi gör mål. Vem är det som gör målet? Jag har ingen aning. Vi får se det snart. Jag går upp här på blå. Vi går upp på blå. Ja, vi blir mos som vanligt. Vi passar där. Kapokako. Let's go. Han rullar. Får vi assist på den här eller? Frågan är om vi får assisten på den här. Jag vill gärna ha assist. Vi får assist. Bra, vi får poäng. Vi får poäng i matcherna. Det känns ju bra. Oh, vilken propp. Sibbe. Vi gör assist.
Sibbe står framför där. Vi gör det. Om inte vi får assisten på den där, då är det ganska konstigt, va? Den där, vi gör ju allt jobb. Den där Sibbe behöver göra och peta in den. Kom igen. Jo, vi fick ju assisten. Men gud vad vi har blivit nermosade idag. Vi har blivit nermosade idag. 3, 2, 1. Let's go. Det var den perioden där. Helt okej period. Helt okej. Ska se här. Vi bara kör vidare. Alltså det är New York Derby. Kom ihåg det. New York Derby är väldigt roligt att kolla på. I de här matcherna brukar det vara väldigt mycket fighting. Det är faktiskt kul att se. Jag brukar vara en sån här som bara, åh, det är fight! Fy, vad gör vi? Vi bara går in! Exakt så ska man göra! Gud! Jäklar! Vi bara går in! Vi drar bara ett slagskott. Nu får vi vårt mål! Vi lovar coach, vi fixar det. Som sagt, om man lovar det, då ska man faktiskt fixa det. Det har ingen chans. De kan inte stoppa mig när jag spelar. Exakt så. De kan inte göra det. De kan inte stoppa oss. De kan aldrig stoppa oss. På riktigt. Alltså det tog 36 eller 26 sekunder. Sibbe. Åh nej. Sibbe tog en utvisning. Det var inte bra. Eller var det Sibbe? Jo, det var Sibbe. Men han rättar upp den sen. Sibbe tar en tripping. Den är inte jättebra. Nu får vi jobba i boxplay, va? Kommer vi få komma ut i boxplay? Ja, säkert. Åh. Va? Men det gick en sekund på riktigt. Det gick en sekund. Sen ska vi byta. Nej. Tänkte väl. Det såg lite konstigt ut. Man är trött. Jag är trött. Kom igen. Åh, vi drar på den där. Kom igen, du har ingen chans. Åh, han lurar bort oss. Han lurar bort oss, kom igen. Vi vilar lite här. Sätt den på oss. Han är borta. Bra Fox, sätt den. Visst var det Fox? Vi får en utvidgning med oss, vi gör det bra. Var det vi som tog den eller var det han på backen? Det var backen. Måste ha varit det. Utvisning. Tripping, ja exakt. Nu vill han prata med oss igen. Vad vill han då? Vi har läget en kontroll. Slår inte av på farten. Blir inte för kaxig. Det sista vi vill är att det kommer tillbaka i matchen igen. Okej, jag ser att vi spelar smart och får loss. Får mer av sargen. Jag bara sargen, va? Det smartaste är att göra ett till mål och skära lag. Men vi kör lag. Vi har redan gjort vårt mål. Vi kan inte bara da. Jag är lite feg idag, men jag lovar vi kommer köra. Det kommer komma ett avsnitt där vi verkligen kommer köra bara kaxi. Alltså vi kommer vara värsta svinet, alltså på riktigt. Alltså vi kommer tro att vi är the boss, om du förstår mig. Vi kommer köra en sån. Så det kommer längre fram. Men när vi har kommit in i NHL liksom lite mer. Vi går in. Fast vi är boss redan nu. Vi är två mål. Ja, andra målet. Två måls match. Tre poäng. Alltså vi gjorde dålig match förra gången. Vi kommer in. Levererar idag. Perfekt. Alltså det är det. Alltså man kan ha dåliga matcher. Och vår match var ganska... Vi har levererat ganska bra på väldigt länge. Och nu kommer vi in och förra matchen, alltså vi var helt, alltså vi gjorde inte en poäng. Det var liksom, alltså vi spelar väl ändå fortfarande helt okej. Vi går. Okej. Åh man. Men alltså vi har liksom spelat helt okej förra matchen, men vi gjorde inga poäng. Och det är väl ändå någonstans poängen som räknas. Vi vann väl ändå, eller? Vann vi? Jag kommer inte ihåg om vi vann eller... Det var en vecka sedan jag spelade in den videon, så... Jag vet inte riktigt än. Eller jag kommer inte ihåg om jag ska vara helt ärlig. Jag kommer inte ihåg vad som hände i den matchen. Jag vet bara att vi inte gjorde någon poäng. Och det var inget bra.
Kapokako. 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 Men släpp mig. Släpp mig pöken. Pojken med. Alltså vad är det här för skott? Kom igen. Oh, just det, vi är helt trötta. Helt slut. Släng oss. Åh, vi är helt slut i benen. Helt slut i benen. Vi gör det ändå. Okej, vi åker och byter. Åker och byter, åker och byter, åker och byter, åker och byter. Vi åker och byter. Let's go. Ska vi göra vårt första hattrick? Ska vi göra hattrick? I NHL. Ska vi göra hattrick i NHL? Det kan vara jäkligt god känsla. Vi går på hattrick nu. Hattrick i NHL. Åh, vi kommer in! Nej! Borta, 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 borta! Nej! Jag tror det var Adrian! Alltså, vi krigar idag. Ta med oss Adrian. Ta oss från sargen. Sikta. Leta luckan. Svin, hej då. Slagskott. Ta klubban. Okej, okay. Okej. Okay. Vi byter, vi byter, vi byter. Kanske inte det bästa bytet vi någonsin gjort, men den duger, det duger, det duger. Det duger, alltså vi fick, alltså vi, jag trodde vi hade det. Jag trodde vi hade det. Jag trodde vi hade vårt hattrick. Men naja. Ah, vi skiter i att starta kameran. Jag orkar inte starta om kameran redan nu, så. Jag spelar in i 12 minuter, det blir bra. Får se. Vi går in bakom här, utifall om, liksom, om de förlorar. Släpp mig! Tackla mig då. Men då kommer jag också tackla dig, mannen. Jag kommer tackla han! Jag kommer gå på han! Nu är jag klar. Vi kör lite zigzag. Vad händer med pucken? Vi får ändå in den där på något sätt. Alltså vi får in den på något sätt. Åh, oh, vad ful tackling! Fy fasen, vad ful! Den är så galet ful! Kom igen, ta den. Vi stressar han. Vi åker bitar, vi åker bitar. Vi är ändå i närheten av. Vi är ändå i närheten. Så jag känner, varför inte byta? Varför inte byta? Bara gör det. Bara gör det ordentligt. För en gång skulle ta ett vettigt byte. För det brukar vi inte göra. Båda gör mål. Inget ändrat i liksom mål. Alltså i det blir ändrat i antal mål, men inte större ledning, om vi säger så. Eller tänkte vi gå första där. Men ja, det gick inte. Ska vi gå fight eller? Har vi gått fighten? Vi har inte gått fight. Vi var väldigt fega där ändå. Om jag gör ett till mål, kan vi försöka gå fight. Vi går fight då. Vi går en fight. Om det. Om vi gör till mål. Sätt proppen där. Gå på knock har vi här. Helt stängt. Helt stängt. Helt stängt. Helt stängt. Kom igen, kan vi? Alltså jag är på fel jäkla sida. Jag vill ju kunna sikta lite också. Ah, men du, vi tappar den, vi tappar den, vi tappar den. Vänder om. Ah, men du. Tappar den. Snurr. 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 Hattrick! Hattrick! Let's go. Vi gör hattrick. Äntligen! Vi gör det! Hattrick! Vi gör det! Kaffa kepsen och Anders! Men jag åker inte. Jag vill gärna ha kepsen kvar. Jag hade kunnat kasta. Alltså det är ett bra mål. Det är bra mål. Alltså vi vänder runt han. Vi får med oss pucken. Vi driver verkligen in mot kassen. Vi går ingen annanstans. Alltså det är nice att se. Ruggigt nice att se. Ska vi gå en fight eller? Ska vi gå en fight sista eller? Jag vet inte. Sätt proppen. Sätt proppen på honom.
Han är ju helt kokopäng. Vi måste in framför mål. In framför mål. Täck den! Kom igen. Ja, jag tror jag är ganska safe alltså. Va? Vi har backen uppe. Oh, men du, hur kan vi dö där? Hur kan vi dö där om vi åker och byter? Passa på att byta där. Okej. Jag tror den här matchen borde vara klar nu, va? 2-15 alltså. Kan vi få byta igen eller ska vi? Jag känner att vi behöver inte göra så mycket mer. Känner inte det. Vi ska bara kolla här. Döda lite sekunder. Alltså vi är ju trötta, det är ju det. Varför blir vi inslängda? Vi åker och byter igen. Alltså jag behöver inte spela med. Jag har gjort hattrick, varför kastar du in mig? Alltså vi får gå in igen. Vi är fortfarande trötta liksom. Alltså vi har ju knappt energi. Vi har seriöst knappt energi. Oh. Okej. Okay. Det är därför. One-hander! One-hander! Nej! Nej! Jag trodde den skulle sitta. Åh nej. Men tänk om den hade suttit. Alltså tänk. Imagine om den hade suttit. Alltså. Det har varit så nice. Så himla nice. Oh, ja. Jag åker och byter nu. Vi åker och byter. Och hoppas att det är gett. Mos. 49 sekunder. Vi kan inte få komma ut med. Jag tänkte. Om de hade kastat in oss i sista sekunden. Jag bara nej. Vi behöver inte spela med. Jag vill inte vara ute där. Vi kan bli skadade. Tänk så också. Vi har gjort hattrick. Vi har kastat in någon som har gjort hattrick. I så här slutminuten när man leder med 7-3. Man kastar väl in fjärde line eller någonting. Så att de får lite chanser. Liksom ge dem tid. Men tydligen inte. Då är matchen klar. Matchen är klar. Jag tror han snackar nu. Jag hör inget. Jag har inga hörlurar. Men vi är done. För idag. Det känns så nice. Hur många försäsongsmatcher? Jag vill bara se kalendern. Hur många försäsongsmatcher är det kvar? Och om vi ska simulera kanske några. Åh, jäklar. Vi har några. Vi har ändå. Vi har vunnit alla matcher ändå. Få se tabellen. Tabelläget. Hur ser man det? Vi är i ställning i... Spelar vi? Metropol. Vi spelar Metro. Och vi leder ju den. Frågan är... Om vi simulerar... Vad är det här? Är det här försäsong eller? Är det försäsong fortfarande? Nej. Jo, de här försäsong. De är försäsong. Försäsong. Då är det 6 matcher försäsong kvar. 28, exakt. 28. Nej, det är 4. Det är 4 matcher kvar. Vilket betyder att om vi simulerar 3 nästa gång och kör den sista, då är vi klar med försäsongen och sen så är premiären mot vad heter de? Nashville. Nej, är de här? De är fortfarande försäsongsmatch. Eller? Är det här vanliga? Ja, vi är fortfarande i augusti, eller? Ja, jäklar. Många försäsongsmatcher. Ska vi... Ni kan skriva det i kommentarerna. Vill ni att vi kör... alltså att vi är klara med försäsongen så att vi simulerar en del och jag spelar lite off-cam. Eller vill ni se försäsong mer och vi går in försäsong och att vi simulerar och sen kör vi så här ett tag nu. Eller vad tänker ni? För den verkar vara ganska lång. Tills jag, vad jag tänker är, hade varit nice, det är väl att vi kör på ett sätt att vi simulerar en del. Och sen försöker jag göra en video där vi spelar. Alltså jag spelar några matcher ändå. Men jag tar bara med typ de målen jag gör eller någonting. Vill ni ha det? Skriv gärna i kommentarerna då. Även om ni liksom... Om ni uppskattar längden på avsnitten. Vill ni ha kortare avsnitt?
Eller vill ni ha den här längden? För att jag tycker på riktigt att den här B Pro är någonting man ska ändå se. Vad jag tänker så blir det mer att vi ska... Varför inte jag klipper bort så mycket? Är för att det känns mer nice att man får vara med på hela resan. Att man är med verkligen hela resan. Så inte allting, alltså så här, den största delen är bortklippt och man får bara se målen och allting går bra. Jag tänker liksom, vi kan se allt. För det finns vissa som säkert tycker att det här, så som jag tycker, liksom statistiken, kolla in det och lite så här teknikträdet och liksom allt sånt där är fett nice att kolla på. Och då får de chansen att kolla på det. Och man kan, alltså det finns en anledning varför man kollar på YouTube. Det är för att ni kan spola förbi det som ni inte vill se. Så om det kommer ett ställe där ni bara känner att ah, det här orkar jag inte se på, jag vill se på matchen. Ja, fine, spola fram till matchen. Det är inte svårare än så. Så att, men det var i alla fall allt för dagens video. Vi har dock en EP här. Oh, här kan vi få med aggress. Ska vi, vi går med på fight. Försvaren är inte jätte. Jag skulle kunna tänka mig att gå en EP, rörlighet, snabbhet. Snabbhet är riktigt nice hade varit. Uthållighet, då har vi bättre lungor. Vi kör ändå skridsko så vi blir lite snabbare. Det känns gött att bli snabbare. Men det var i alla fall allt för dagens video. Hoppas du gillar den. Vi gjorde ett hattrick idag. Fett nice. Vi har spelat 3 matcher, gjort 4 mål, 3 ass. Vi gjort 7 poäng på 3 matcher. Det är faktiskt jäkligt bra. Fast att vi även gjort, alltså egentligen så är det poäng i 2 matcher av 3. Så att vi visar ju ändå att vi är bra i NHL och vi platsar i den här ligan. Så att det är lugnt. Men vi syns i nästa video. Ha det gött. Hallå.